Texas. Därför man fick köra i lagen skulle få öva till på söndag. Hon är 10-15 meter efter sista häst. En mål 4, ja. Ja, han kör, ja, 25. Ja, han är sist. Han är sist. Nu går hon slut som helvete. Hon måste ju köra i första prisen efter klockan också.